Boy. Jag väntar på att jag öppna de här paketen alltså. Barn på julafton alltså. Fan då är det. Barn på julafton. Ja. Jävla fin ut. Fan det går så gött. Sitter fast här är man den har fått. Okej, vi kan sluta nästa den. Men det här är ju ett tråkigt paket. Det är ju bara lite jävla flip-phones typ. Det är bara såna här tråkiga. Så här paket i paketet. Fan. Det är fresh det. Fresh as fuck. Fan är det, eller? Till, vet du det? Till bakvagnen. 9 sådana jävla flip-phones. Nu blev det så jävla sletna. Jag gick nästan. Det är fan vad det är här nu. Det här var ju från speeding också i alla fall. Det är bara lite bult det där. Det är bultar? Ja. Var det fler svängljusbult? Speeding, du vet. Fina grejer. Rejäla jävla AN-kopplingar alltså. Och lite slang. Lite mer slang. Och det var allt. Så här är det man låser upp nivåer på Mr. Tuning alltså. Hur fan ska man dra åt dem där eller? Ja, det är så jävla fett kul så. Usch. Vad fan är det bästa till sist det? Den jävla fina kommer upp eller? Fina. Fattar jag med bussningar. Ja, stenhår där alltså. Strongflex levererar. Lite kalare. Inte. Det är fan där bara på julafton. Det makes a room för det jävla clutch alltså. Fan mot den här smidan alltså.
Det här är väl Det är bara skor. att trycka in och så. Och sen där också. Jag kan själv. Hittar jag fettskören så. Säker på att den behöver göra. Nej, jag tror det är en... Ja, där är det. Det är köpt. Det är den tejpad. Fan vad tejpad eller? Vill du ha en kax eller? Ja men jag bötte i alla nivåer fan. Ja, Alla jävla- gratisgrejerna. Alltså alla jävla Mr. Tuning-nivåer. Jag gör det tror jag. Ja, lite fet. Stor jävla streamer alltså. Till? Ja, 5 hästar eller extra. Ja, I- nice. Nej men... Tack, man. Måste så stanna mitt uppe och äta godis alltså. Fan vad fel. Det gör alltså. Jävla fettfrost. Så något lättare än... Vad sa du? Något lättare än original alltså. Ja. Det var fräsch. Fy fan vad moxat eller? Skojar du eller? Fan pissar ut här. Nu så.